Vi jobbar vidare. Här tar vi en blad och uppgift 14. Bestäm maximumvärdet för funktionen h av t lika med 1 minus sin kvadrat t. Mm-hmm. 14. Och här kan vi ha en trevlig, jättetrevlig genväg. Vi vet nämligen att sinus t, det ligger mellan minus 1 och 1. Och det betyder att sin kvadrat t, det ligger ju mellan 0 och 1. Och det i sin tur betyder då att h av t är, eller så här, jag gör så här, h av t är lika med 1 minus sin kvadrat t, för så säger han. Kan vi kalla det här samma, nu överdriver jag redovisningen här. Och det här är samband 2. Kan vi säga så här, samband 1 plus samband 2 ger oss att h av t ligger mellan, så om vi drar bort 0 här, då får vi 1. Drar vi bort, shiten. Det blir som mest med 1, blir som minst 0. För vi drar bort någonting som är som minst 0 och som mest 1. Och vad frågar man efter? Maximumvärdet. Det här blir som minst 0. Så maxvärdet av h av t är 1. Det här var mycket trams för lite slutsatser. Vi kan också säga så här. Sin kvadrat t blir som minst 0. Så h av t blir som mest lika med 1. Och det här är vårt svar. Trevligt. Sen kommer en lite tyngre uppgift. Bestäm minimumvärdet för funktionen g av x lika med 2 upphöjt till minus x plus x. Svara med 3 decimaler, observera minustecknet i exponenten. Jag vill poängtera förresten att på det här provet så är det helt okej att använda grafritande räknare som det står här. Och det betyder använd det så mycket du kan egentligen. Jag sitter här och löser de här grejerna algebraiskt för jag tycker det är lite kul. Hade det här varit någonstans i verkligheten så hade jag liksom slagit in den här funktionen på räknaren och bett räknaren hitta minvärdet. Så kan man köra på det. Det är inte värre än så. Men det är inte säkert att du tänker på att man kan göra det, och då kan det vara trevligt att se om man kan göra det här för hand. Bestäm minimumvärdet för det här. Okej. 15. Vad har vi? G av x lika med 2 upphöjt till minus x plus x. Det betyder att g prim x lika med derivera 2 upphöjt till någonting. Då får vi ln 2 gånger 2 upphöjt till det här någonting. Gånger den inre derivatan som är minus 1. Och så har vi plus 1 här för vi ska derivera x också. Här kommer vi få en exponential ekvation. För g prim x lika med 0 så betyder det att 1, jag flyttar den här längst till vänster här, 1 minus ln 2 gånger 2 upphöjt till minus x är lika med 0. Och det betyder i sin tur vad då? Jo, att ln 2 gånger 2 upphöjt till x är lika med 1. Och det betyder att 2 upphöjt till, oops, minus x ska det vara, lika med 1 genom ln 2. Ta logaritm av båda sidor. Vi har en exponential ekvation. Vi kommer behöva ta logaritmer. Ln 2 upphöjt till minus x. Oop. Lika med ln 1 genom ln 2. Här kan man använda en logaritmregel som säger att om minus x gånger ln 2 är lika med ln 1 genom ln 2. Dela med ln 2 överallt och släng på ett minustecken. Det betyder att x är lika med minus ln
1 genom ln 2 delat med ln 2. Vad får vi då? Vad blir det här rent numeriskt? Minus ln. Det där var inte ln. Ln. Äsch, nu tappar bort minustecknet. Minus ln 1 genom ln 2. Slutparentes genom ln 2. Där. Då tar vi och sparar en variabel som heter a. Den här kan vi säga är lika med, nu syns det knappt vad jag gör, ber om ursäkt. Lika med x min. Eller så. Det x-värde som ger oss minimumvärde för den här funktionen. Vi kan ta och dubbelkolla att det faktiskt blir ett minimumvärde genom att skriva in den här funktionen på vår räknare. Eller kolla andra derivatan eller sådär. Men det här får duga just nu. Vad är f av x min då? Ja, tar fram vår räknare igen. Nu har jag sparat här i variabeln a. Och det är jättetrevligt att göra det. För då så kan jag skriva 2 upphöjt till minus a plus a. Vår funktion heter 2 upphöjt till minus x plus x. Så här är 2 upphöjt till minus a plus a. Jag tar och slänger på en parentes där bara för att vara säker. Ungefär 0,914. 9139. Slänger in den här i räknaren och det här ger oss ungefär 0,9139 som är ungefär 0,914. Minimumvärdet blir alltså svar. Minvärdet är ungefär 0,914. Då så, vi är uppe i 20 minuter på den här lilla videon. Vi kör vidare. Nu har vi kommit till andra bladet på provet här. Beräkna en integral här. Ja, kul. Integralen från 0 till pi fjärdedelar. Sinus 2x minus cosinus 3x dx. Uppgift 16. Integralen 0 till pi fjärdedelar sin 2x minus cos 3x dx. Det är samma sak som, då får vi hitta primitiva funktioner. Primitiv funktion till sinus x, det är minus cosinus. Och sen det som står här inom parentes. Så vi får dela med den inre derivatan, om man får kalla det för det. Inre derivat. Jag satt här inom citattecken för att det är på något vis inte en inre derivata, men typ minus, vad är integralen för eller primitiv funktion till cosinus? Ja, det är sinus, det sinus, och så har vi 3x. Det betyder att vi kommer behöva dela med 3 för att det här ska stämma bra. Sen tar vi 0 till pi fjärdedelar. Och det här blir alltså, sätt in pi fjärdedelar i det här så får vi minus cosinus pi halva blir den här då. Genom 2 minus sinus, sätt in pi fjärdedelar gånger 3 så får vi 3 pi fjärdedelar genom 3 minus, sätter vi 0 minus cosinus 0 genom 2 minus sinus 0 genom 3. Så. Vad blir det här då? Cosinus pi halva. Det blir 0. Sinus 0. Det blir 0. Minus cosinus 0. Det här slår mig på räknaren om man är någorlunda funtad. Men jag tycker det är kul att göra det här. Cosinus 0. Det blir 1. Sinus 3 pi fjärdedelar, det är alltså 45 grader förbi lodlinjen. Så det här är root nu 2 genom 2.
Så vad får vi då? Den försvinner. Vi får minus roten ur 2 genom 2 delat med 3. Roten ur 2 genom 6. Minus minus 1, det blir plus 1. Och sen har vi 0 här borta. Så det här blir... ja, vadå? 6 sjättedelar minus roten ur 2 sjättedelar. Sån här. Och det blir mitt svar. Du får jättegärna skriva svar kolon eller något sånt där. Men jag gör inte det just nu för jag har lite bråttom. Beräkna nästa integral då. Integralen 0 till 1 för 3 upphöjt till 2x dx. 0 till 1, 3 upphöjt till 2x dx. All right. Då får vi hitta primitiv funktion. Vi har en exponential funktion. Hade vi deriverat den här så hade det dykt upp en ln 3 framför. Så vi får ta och dela med ln 3. Och sen får vi dela med den inre derivaten som är 2 också. I övrigt så har vi exakt samma funktion som vi hade innan. Mellan 0 och 1. Sätter in det övre värdet. 3 upphöjt till 2 delat med ln 3 gånger 2. Minus, sätter in det lägre värdet. 3 upphöjt till 0 delat med ln 3 gånger 2. Lika med. Och här har vi samma nämnare. Väldigt trevligt, där är 9, det där är 1. Så att vi får 8 delat med ln 3 gånger 2 lika med 4 delat med ln 3. Och det blir mitt svar. Så, vi är uppe på 25 minuter. Kul. Och vi har en uppgift till. Grafen till den skuggande funktionen... grafen till funktionen, förlåt. Den här, minus 3x kvadrat plus 9x plus 12. Syns i koordinatsystemet ner och kolla vad fint det är. Hur stor är den skuggade arean? Och den går så här från 0 till förmodligen 4. Det står att det är ett nollställe här. Vill du kanske sätta in 4 i den här och kontrollera att det är ett nollställe. Eller så bara litar vi på att det är ett nollställe här. Ja, vad blir det då? Jo, 18. Vad hade vi? Arean ges av integralen från 0 till 4. Minus 3x kvadrat. Plus 9x plus 12. Dx. Och det här blir alltså vad då? En låda runt. Det här blir upphöjt till 3. Så ska vi dela med 3. Så det blir minus x upphöjt till 3 då. Plus 9 halva x kvadrat. Plus 12x. Från 0 till 4. Och det här blir. Sätter in 4. Då får vi minus 4 upphöjt till 3. Det är en 3, inte en 5. Plus 9 halva gånger 16. Plus 12 gånger 4. Minus. Så att det är 0 på allt det här. Och vi kommer upptäcka att det blir 0. Lika med. 3 upphöjt till 4 minus 64. Allt det där. Alltså minus 64. Plus. Här får vi 8. 7 gånger 8. Är 72, kan det stämma? Det här är 9. 9 gånger 8 är 72, känns mycket bättre. Plus 48. Och här tänker jag ta till räknaren, för jag är suger på att räkna naturliga tal. Minus 64, nu syns det inte vad jag gör, förlåt. Så, minus 64 plus 72 plus 48 blir 56. Gud vad trevligt. Lika med 56. Svar. Arean är 56 areaenheter. Så. Det får vi det just nu. Det tog en halvtimme. Kan ha tagit dubbelt så lång tid för dig. Men vi har en timme på oss för provet. Jag ska visa sista uppgiften också. Men jag gör en separat video. Vi ses där. Hej då.